Då har vi med oss Christer Nordström från polisen. Christer, vad är statusen för de här barnen i nuläget? Ja, vi har ingen exakt information kring det, utan det svarar sjukhuset för. Vi vet att 2 barn vårdas på sjukhuset just nu för allvarliga skador, och sjukhuset har ju tidigare skickat ut information kring hur läget är med barnen. Hur gamla är de här barnen? Det handlar om 6 barn och de är mellan 3 och 11 år gamla. Och de här 2 som är allvarligt skadade som är kvar på sjukhuset? Det har jag inga uppgifter om, deras åldrar. Och 4 personer ska alltså ha fått lämna sjukhuset redan? Det här är detaljer som jag inte känner till, utan det får jag hänvisa till sjukhuset. Och vad för typ av skador kan du inte heller svara på? Nej, det får sjukhuset svara på. Vad är det som har hänt egentligen? Ja, det är så här att fortfarande så är det många frågor kring den här tragiska olyckan. Vi har ännu inte kunnat slå fast exakt hur den här olyckan har gått till. Polisen kunde hålla ett kort förhör med bilföraren då igår eftermiddag. Det var ett mycket kort förhör, och han lämnade en berättelse där, men han befann sig också i ett chocktillstånd. Så att, och då ska vi inte fortsätta med förhör, utan det är viktigt att han också blir omhändertagen på bästa sätt. Det vi har gjort nu, det är att vi har upprättat en polisanmälan vållande till kroppsskada och vårdslöshet i trafik, alltså grovt brott. I nuläget så är det ingen som är delgiven misstanke om brott, utan först måste vi samla in all material som vi kan få och de undersökningar som kommer att göras. Bland annat så är bilen tagen i beslag. Den kommer att genomgå en teknisk undersökning, och sen så får vi se vad man kommer fram till i den delen. Så det är läget just nu. Och lekte barnen på den här vägen? Ja, det finns en uppgift om att de har varit på vägen eller vid sidan av vägen, och man har haft något lekfordon med sig när den här olyckan inträffade. Det finns uppgifter i medier om att den här föraren ska ha misshandlats efter olyckan. Det stämmer. Det är ju så att när polisen kom till platsen så rådde det ett mindre kaos, och det var mycket upprörd stämning och med också skadade barn. Och det är ju inget ovanligt, det är ingen ovanlig situation när man kommer som första patrull till en olycka där sådant här fruktansvärt har inträffat. Och i samband med det då så har den här bilföraren fått ta emot något slag som har träffat bland annat i ansikte. Så det är ju upprättat en anmälan misshandel där. Och vem är det som har misshandlat den här mannen? Är det någon bekant till barnen? Jag vill inte gå in på vilka det är, men vi vet naturligtvis vilka som har gjort det här. Och den anmälan kommer ju hanteras precis som vilka anmälningar som helst. Men det vävs ju in i den här utredningen kring trafikolyckan. Och det har naturligtvis varit så oerhört mycket känslor och sånt som både poliserna och de som var där har fått uppleva. Och då händer det saker, naturligtvis inte acceptabelt, men har gjort det. Och det där får vi utreda i vanlig ordning. Tack så mycket för att du var med oss, Christer Nordström, alltså på polisen. Och med det tackar vi för att ni har tittat på den här sändningen.